Så du kikker litt snabbt på orienteringen. Mitt testprogram som er jo kjører først i Firefox responsive mode. 360, 640 på trettläge, jag kan skifta och jag får landskap i Jajamensan. Jag kör samma test i Chromes variant, där har jag landskap 667, 375. Kan säkert stämma och så skiftar jag över till porträttläge. Jag kör samma test i Firefox OS emulator. Landskap må vara rätt och... Eller ja, nej, det är det ju inte. Landskap är ju fel. Och likadant 1920x1080. Så här kan vi se att i Firefox OS, den emulatorn, så... lyckas den inte riktigt hitta storleken på sig själv, så den tar hela skärmens yta istället. Ja, då får vi lägga det på minnet att det funkar så. Vi tittar på Android-emulatorn. Så vi ser om den är bättre på att läsa av orienteringen. Denna tror att den har en skärmyta som är 600x960. Och ja, visst, det kanske den kan ha. På trättläge. Och jag skiftar den till... landskapsläge. Och den märker att den nu är i landskap och skiftar om bredden och storleken. Så den funkar i alla fall. Så den andra grejen var väl med Firefox OS som inte riktigt gav oss de siffrorna som vi ville. Okej. Okay.